Jag måste ju kolla. Hallå? Ja, tja. Vad är ni nu? Ja, bra. Kunde ni köpa det bil? Skojar eller? Du köper det? Vad fan? Åh jävlar! Den är för Oj, oj, kolla skärmen. Oj. Oj, mamma. Oh, fuck. Fucking hell. Är det en ark? Arken. Vänta, lägg den på, hiva den allt du kan i backen igen. Oj. Fan! Köp det då! Jag blir idiot. Visa så man ser att det inte är en fake då. Visa. Låg det ett batteri. Fan, jag måste ta i batteri. Det kan funka. Oj. Var hade ni vet en X-Xperia ark?